Hej och välkomna till Spelöra, mitt namn är Jurgas. Nu ska vi spela lite Battlefield. Och det här är första delen i min serie Från Pung till Kung. Där jag ska försöka bli bra på Battlefield. Och med mig så har jag vem då? Smilark Stig. Välkommen. Tackar så mycket. Och nu hoppas jag att ljudet är bra för Smile Alex här. Men, ja, det kan variera lite från hur jag flyttar på. Men jäklar. Jag får väl sitta stilla. Jag dog direkt och smällde. Jag såg det. Jag tänkte spana på det. Det gick ingen bra. Nej. Jäklar. Förbaskade. Jag ska se om jag kan sänka volymen lite. Audio. Master. Back. Yes, så. Nu tror jag att jag sänkt lite grann. Ska vi se. Här har vi Smile. Där har vi dig. Jag kör... Ja. Dog jag direkt? Eller du drog direkt? Ja, jag drog också. Fan vad... Som sagt, Pung. Första delen kommer vara Pung. Jo, ni får jättegärna skriva förslag över hur jag ska köra. Ni ska få se min uppställning här. Jag kör på Assault och så kör jag en Scar. Där jag har lite sikte och grejer. Jag har ju den här... Och sen så kör jag Gadget 2. Och sen så Field Upgrades. Så kör jag Shadow. Skuggigt, ja. Nu måste jag vad ända där? Nu, där. Så, nu ska vi se. Nu ska jag försöka komma... Nej, men shit! Så fort jag kom in i spelet så... Jag kommer hjälpa dig. Ja, helt otroligt. Spring. Överlevde du? Ja, överlevde nice. Du? Ja, då, jag lever. Soft. Nu ska vi se här. Än så länge lever. Ska vi slänga ner en granat det här. Så. Fast han åkte ifrån min granat. Det var lite taskigt. Vänta, vi ska trycka på de här knapparna, va? Det är vi som anfaller, va? Ja, det är vi som anfaller. Det står ju där ovanför din karta för attacker. Och då anfaller. Nej, fan, jag dog. Ja, men det är den där lastbilen här på sig. Den där tanken som kommer upp igen. Han håller på att skjuta på tanken. Nej, helikoptern. Mm. Där uppe. Jäveln. Hopp. Ska Bail. Försöka... Bailar ur helikoptern? Ja, jo. Jag har varit ju beskjuten. Okej. Okay. Hur ska vi ta oss tillväga här då? Jag ska försöka spränga dem där bara. Nej, inte den där vägen. Där fick man inte vara. Jag har fått tips om att vi ska spela Rush eller Team Deathmatch för att det är få... Eller det är lite mindre kartor och det är fler spelare, så att om man liksom ska försöka komma upp i levlar här så ska man då försöka... Oh shit! Fan, jag skulle ju återuppliva den där, så slängde jag en jävla granat. Ja, jag har ju... Men vad fan. Mm. Det känns som att det går ganska fort inom Rush också. Ja, precis. Vi ska säga att vi spelade den innan här och då vann vi. Men i och för sig, då kom vi in rätt precis. Där har vi helikoptern. Spåna på helikoptern. Yes! Hur kommer det sig att jag alltid är i tankfight? Vad sa du? Jag är alltid en sån här tankfight. Men jag förlorar alltid dem också. Oh shit, vad han är dålig på att flyga, känns det som. Åh, så kunde jag inte hoppa ur! Vad gjorde han där ute? Han var ju ute för kartan, eller vad gjorde han? Nej, alltså, jag vet inte, han smällde rakt in i ett hus. Vad fan. Duktigt. Så dålig inte ens jag. Nej, inte riktigt. Nej, du är fan duktig på det här. Nej, jag suger på sånt här spel. Jag kan väl säga så här kort och gott att... den här serien kommer säkert innehålla, i alla fall från början, en jäkla massa svordomar. Så att... och en sällan könsord också. Ja. Tycker ni inte om när folk ragear så får jag faktiskt be er att skruva ner volymen, sätta på någon musik eller någonting och lyssna på någon mysigt istället. Där sprängdes han. Vart har vi? Där borta har vi. Har vi sprängt första gänget? Det har vi gjort, va? Ja, det har vi gjort. Både A och B. Första sektionen. Shit. Men vapen. De har. Jag har inte gjort så mycket. Nej, inte jag heller, känner jag. Lyckas inte ens döda någon i det här. Upp, sniper. Ah, var skjuter de från? In där, nej.
Just, jag måste ha mitt vapen. Jag har blivit ganska fin på att... Oops! Jag har blivit ganska... Ja. Någon som skrek där. Jag har blivit ganska fin på att så här byta snabbt med knapparna. Men jag har ändå ingen riktig koll på de här knapparna. När man ska byta vapen. Jag känner mig en så här lite... Alltså jag vet inte riktigt vilken knapp jag trycker på. Det blir väldigt mycket typ 50-50 grej. Jag chansar liksom. Ta bara chans att trycka på knapp. Jag är som sagt mer van vid... Nu måste jag skjuta på oss där. Så du använder inte scrollen när du försöker ta igen? Shit. Nej, jag vet inte. Det verkar vara någon knasig på min scroll. För jag måste scrolla på den typ 700 gånger för att den ska byta... Nopa. För mig är det bara ett sånt där... klicka de ska säga. Ja, jag vet. Men jag har ju en säkert en så bra mus eller någonting. Eller i och för sig, nu gick det med en klicka. Titta. Byt. Shit! Slängde jag iväg min granat igen. Det är jobbigt när det händer. När man råkar slänga sin granat om man ska kniva eller någonting. Ja, jag skulle inte kniva för jag skulle ta fram den här så jag kunde återuppliva folk. Ja, det kan vara ändå värre. Men som sagt, jag är ju som sagt van att spela konsol. Så att därför så känner jag att jag inte riktigt har kontrollen över kontrollen riktigt. Men det blir bättre och bättre. Och ni ser att jag har gått upp en del i alla fall. Jag är ju level 4 nu tror jag. Om jag inte är level 5 också tror jag. What? Det bara ramlade en bil rakt framför mig. Ja, det är ju commandern. Han vill att jag ska åka någonstans. Har du blivit träffad av en sån här låda de skickar ner en gång? Nej, man dör väl då antar jag. Ja. Det var min första death vart som... Någon kom med och skickade en sån här låda på mig. Nu lyckades jag återuppliva en person i alla fall, det var bra. Jag har för mig att just i det här rush-läget så är det viktigt att man återupplivar också. Nej, nu fick jag en kniv i... I stjärten? Nej, i halsen tror jag. Jag tror han stötte mig direkt i halsen. I och med att attackers har ett visst antal tickets som sjunker för varje kill som de dödar dig liksom. Så måste man reviva för att då sjunker inte våra tickets. Men det känns också lite som att... eller det har väl alla? Alla de här har väl tickets i stort sett? Ja, men det beror på. I typ Conquest så är det flaggor. Den teamet som har mest flaggor behåller tickets. Och den som förlorar alla flaggor förlorar tickets. Var du skadad nu när jag sköt på dig? Nej. Blir du då? Nej. Det var bra. Du, vi ska attackera en snubbe här. Han ska vi ta. Kom igen nu. Han är här bakom. Rush. 47 meter. Han är här inne, han är här inne. Au. Det var en claymore. Han dog ganska grovt. Oh, det var en till claymore. Det dog också, eller? Nej, jag dog inte. Bra. Håll dig vid liv. I 3 sekunder. 2, 1, 0. Håll dig vid liv. Ja, jag sitter fast i sten. Gör du? Ja, nu kommer oss. Yes, jag tog han! Skrämde skjuten. Oh, en till. Jag tog han. Åh, jag skjuter på! Åh, oh, shit, jag fastnade. Nej, jaha, vi dog. Eller vi förlorade. Ja, men tack för första avsnittet här. Och jag hoppas att ni kommer följa mig. Och ge tips och kommentarer hur jag ska bli bättre. Ni har ju sett hur jag spelar nu, så att det är bara att tipsa på. Jag är level 5, men jag känner på mig att nu kommer jag bli level 6. Nej, det var jag inte. Men ha det bra. Hej!